Nya mil framför oss, okända vägar, oväntade möten och kanske ett eller annat oväder. Vi är 3 hojar på väg ut att räcka spår. Ni som har sett min premiärtur vet att vi var ute då och räckade spår. Dessa är nu klara och inrapporterade av Johan som ska ha allt cred för sitt arbete. Men dagens runda börjar alltid som vanligt med lite teknikstrul. Intercomen. Ja, den har vi fortfarande inte lyckats att fungera smärtfritt mellan de olika fabrikaten. Jag och Johan kör Cardo, Christer kör Sena. Olika märken, olika system och blåtandsnätverket som vägrar samarbeta. Det blir mer hallå hörde mig än faktiska samtal. Vädret ser lovande ut. Mörka moln hopar sig i horisonten. Regnkläderna, det hänger såklart hemma kvar på kroken. Men vad gör det? Vi ger oss av. För det är precis det här vi lever för. Känslan att dra iväg oavsett förutsättningarna. Att inte riktigt veta vad som väntar sig bakom nästa kurva. Så följ med på vårt äventyr. Det blir skratt, felkörningar, magiska vyer, elefanter och SM-rally. Och allt däremellan. Det är inte bara en tur. Det är ännu ett nytt kapitel på våra små äventyr. Dagens runda så utgår vi från Karlskrona men blickar neråt Kristianstad. Det kommer bli en ganska lång körning idag. Cirka 34 mil är laddat på GPX-filen. Vilket kommer ge cirka 9 timmar i sadeln. Men äventyr väntar och spåren ska räkas. Det var mulet. Får du regnkläder med dig? Inte jag heller. För jag tänkte på att igår fan ska jag plocka ner regnkläderna. Ja, jag gör det sen. Ja, sen glömdes. Man har sett den på bild, läst några rader här och där. Men nu står en sådan framför mig. En CF Motor 450. Jag måste erkänna, jag är lite nyfiken så jag går fram, tittar på detaljerna, kollar hur den sitter ihop. Den ser faktiskt bättre ut i verkligheten än vad jag trodde. Skarpa linjer, stabil hållning. Lite väl låg för min smak när jag sätter mig på den, men det finns en högre sadel att tillgå. Kopplingen känns otroligt lätt om man jämför mot T7ans koppling. Känn på den kopplingen där. Ja, det känns som en trasig. Ja, men då tänker jag att då kör du först. Ja. Hojarna startas igen. Ett välbekant mulle som bara betyder en sak. Det är dags att rulla vidare. Nya vägar väntar. Allt lika roligt med nya miljöer. Och ja, vilka vägar som kommer. Helt fantastiska. Vädret verkar hålla i sig, men vi vet hur snabbt det kan vända. Släng en like, skriv en kommentar eller varför inte prenumerera på min kanal om du gillar vad du ser. Så du inte missar nästa äventyr. Alltså det här är ju katastrof. Jag förstår varför ni undrar varför jag skrattar. Jo, detta är min 4:e felkörning hittills. Det är katastrof. Men det är roligt och som sagt, det är alltid den som kör först som kör fel. Jag kommer på din vänstersida, va? Det ser vad roligt att... Ja, fan kommer. Vi lämnar ännu en kurv grusväg bakom oss och varje meter vi kör känns det som vi kommer djupare in i äventyret. Vägen har varit rena drömmen. Hårdpackat grus, vackra vyer åt alla håll och knappt en bil i sikte. Det är sådana här dagar som ger en känsla av frihet.
Naturen omsluter oss och motorcykeln blir mer än ett fordon. Det blir ett sätt att upptäcka, känna, leva. Vädret är också med oss och det enda vi hör är motorsrytm och gruset under däcken. Det är precis så här som vi vill ha det. Som sagt, vi är ute och reka igen, utforska, leta, precis som tidigare. Men då drog vi norrut. Den här gången har vi vänt blicken söderut. Nya marker, nya vägar, nya möjligheter. Det handlar inte om bara att köra hoj, det här är något mer. Vi kartlägger, känner in och dokumenterar. Allt för att kunna komplettera våra tidigare spår, binda ihop fragmenten till något större. Men vi kan inte lova något, inte än. Det är inte säkert på att det här blir de officiella spåren. Det kanske aldrig hamnar på någon karta, men vi kan ju hoppas. Vägarna är fantastiska. Efter några mil i sadeln och damm i kläderna och grus under stövlarna så börjar både jag och hojen känna, nej, nu är det dags för lite kärlek, oktankärlek. Vi svänger in de första bästa mack, redo att ge Teneren det bästa. 98 oktan, premium, finvinet i pumpform. Men vad händer? Jo, naturligtvis. 98 är slut. Hur är det ens möjligt? Lite tankar. Här har man kämpat, slitit, hållit varvtalet höga och humöret högre. Och så får man inte ens bjuda hojen på en riktig belöning. Så där står vi, stirrar på pumpen som två rådjur i helljus. Jag ser på hojen ser på mig. Och jag hör nästan hur den suckar. Ja, det blev ett budgetbränsle idag då alltså. Det fick bli 95 oktan och ett löfte om bättre tider. Efter att tankningen var avklarad så var det dags att ladda kroppen med lite ny energi. Vi svängde förbi närmsta närbutik. Det blev en baguette, inte mycket, men tillräckligt för att fylla kroppen med energi för att komma vidare i rätt fokus. Nu är vi redo för att rulla vidare. Vägar ligger framför oss, okända, obeprövade och kanske till och med obrukbara. Men det är det som är tjusningen med att reka vägar. Ja, det verkar som det fanns det. Ja, det är ju. Första delen av GPS-spåret är avklarat. Nu är det dags att ladda in nästa rutt i systemet. Jag använder DMD2 som en navigeringsplattform och ärligt talat, jag kan inte vara mer nöjd. Det är ett system som verkligen är utvecklat för oss som kör äventyr. Allt finns där. Offline-kartor, detaljerade spår, anpassningsbara vyer och en mängd verktyg som gör planeringen både enklare och flexibel. Att snabbt kunna växla mellan vyer, markera waypoints och följa sin egen rutt. Det är precis sånt där som gör skillnaden där ute. Och DMD2 levererar på varje punkt. Så med ny rutt inmatad och kursen är satt så är det bara att ge sig av. Ny etapp väntar och vägarna är fortfarande okända. Där är det avstängt. Vad är detta? Vägen är avstängd. På grund av rallytävling. Vi fortsatte följa vårt spår med nästa etapp inmatad och hojarna var redo. Men det blev ganska snabbt stopp och inte vilket stopp som helst. Mitt ute ingenstans, där vi trodde vi skulle ha vägen för oss själva, möttes vi av avspärrningar, flaggvakter och ljudet av något helt annat. Det visade sig vara SM-rally, rakt genom vår rutt. Det var bara att kliva av hojen, dra på sig ett leende och inse att spårletandet fick ta en liten paus. Det här är en del av skärmen att reka. Ibland är det grus och frihet, ibland är det rally och omvägar. Så vi tog ett steg tillbaka, kollade kartan igen och började leta alternativ. Även om planen spricker så finns det alltid nya vägar att upptäcka. Ja, så vi får ta första avfarten där.
Det var inte speciellt varmt denna dagen och Christian hade ganska lite kläder så att han började frysa och kände att han behövde åka hem. Vi tackade honom och sen fortsatte jag och Johan framåt mot nya äventyr. Mycket grus som yr runt hojen och en gnutta regn på det så blir glasögonen snabbt täckta av skit. Sikten försvinner och det känns mer att man kör på känslan med ögonen. Men det är ingenting som inte går att lösa. En snabbtvätt, ett svep med handsken och vi ser vägen igen. Det hör till när man är ute och nöter spår. Smuts är en del av resan och ibland är det just det som gör det extra kul.